Ja, det är stor fotbollsdag idag i Marbella när svenska landslaget är på besök och laddar upp inför sin VM-kvalmatch mot Frankrike. Det finns många svenska fotbollsfantaster som har kommit hit för att se spelarna träna. En som är extra stor fantast är Andreas Strindholm, eller hur? Mycket stor fotbollsentusiast, ja. Det är en stor dag för dig. Fotbollslandslaget i dina hemtrakter. Väldigt härligt. Och så när himlen kan visas från den här sidan också. Det är fantastiskt. Jag satt här på pressläktaren och hörde alla om sportjournalisterna som är nerflugna från Sverige. De var ju smått avundsjuka kan man säga på det vädret som vi har just nu. Det här är ganska bra reklam för Marbella. Bra reklam, och så har vi det som oftast också. Och jag tror att svenska killarna kommer bli upppumpade av positiv energi och ljuset inför Frankrike-matchen på fredag. Ja, du är väldigt aktiv inom fotboll. Du har en son som siktar ganska högt också. Daniel, han har kommit in i Malagas ungdomslag, eller hur? Ja, det är fantastiskt. Otroligt kul för honom. Vi har gått på alla Malaga-matcher i stort sett hemma sedan vi kom hit till Spanien 2008. Och haft årskort varje år. Och han började här när han var 6 år från AIK i Sverige. Via San Pedro i alla år. Och sen har de fått upp ögonen för honom och ta på sig Malaga-tröjan första gången. Det var fantastiskt kul för honom. Ja, då följer vi Sveriges match mot Frankrike i Paris med extra stort intresse. Ska vi se om träningen här hjälper. Går det bra eller? Ja. Är det kul? Please take the cars because the police is taking out. Nej, men det är bara att köra på. Fin klubb. Ja, du är känt där. Ja, det är också, det är lite längre härifrån, men det är en bra klubb också. Är det mitt lag var där förra året? The police is saying that we need to move every car in the road because the bus cannot go away. All the cars that are into the road needs to be taken, please. Det är riktigt kul. Faktiskt, det är fint. Det är kul att spela i Spanien. Det är härligt liv och bra. Hon brukar ha en sån motivationssång till träningarna i Malaga. Hon bor i San Pedro. Varje gång vi åker dit så har vi 5 eller 6 låtar. Så vi brukar köra innan vi kommer fram till arenan. Kör vi Jan, Bettin och då blir han toklad. Fortsätt trea. Det är en filmsamling. Vi tar över där sen. Vem är det som står? Kamerin, eller? Kamerin. Vi tar över efter han sen, det är ingen fan. Och Bojko, Ukraina också. Det är löst, det är ingen fan. Jag gör några mål på den när vi möter oss. Stort lycka till återigen. Ha det bäst. Ha det bäst. Stort lycka till. Vänta.